Okej, vi hinner med ska vi kalla det lunchklubb idag också? Det är söndag, den 9:e. Vad säger du, Öystein? Ja, nej, jag tycker det är helgerån. Jag tycker vi kan kalla det för någonting helt annat. Vi ska inte smutskasta eller förfläcka ner vår lunchklubb. Nej, men det är klart det är en lunchklubb. Folk käkar lunch på en helg också. Ja, det gör man väl också. Det är ju så här då, som mainstream media är totalt tysta om, så uppmärksammar Frihetsnytt vad som har hänt i Europa igår på flera platser. Vi kommer till det. Så här, allt eftersom tyskarna får klart för sig vad som hände med Nord Stream-ledningarna riktar de tyska demonstrationernas missnöje, det riktas allt mer mot NATO. Och även i Paris hölls då igår lördag en demonstration enbart mot NATO. Men ilskan är också stor mot regeringens de har ju förannonserat mask- och vaccinkampanj. Och det här är ju då tiotusentals tyskar var i Berlin igår mot de här sanktionerna mot Ryssland. Höga energipriser mot NATO och för ett slut på kriget i Ukraina. Alltså det här var på flera platser i Tyskland. Och sammanlagt förmodligen hundratusentals ute på gatan. Ja. Vad säger SVT om det Ja, här? vad fan, vad sa du? Vad säger SVT om detta? Ja, gud, de har ju nästan fyllt hela varje sändning med det här, för de tycker självklart att det här är en stor nyhet, va? Så att, nej, men alltså det är typiskt, det är därför jag ibland följer med mainstream media, va? Det är för att se liksom på vilken lögn eller vilken censur har de idag då? Så att man liksom, det inte, för jag vet att allt de levererar är bara skit. Det har gått genom ett jävla filter, va? Som censurerar bort grejerna, va? Men det här ska bli kul att se. Kommer de visa, de visar ingenting om de andra demonstrationerna, va? Som typ i Kanada, jordbruksdemonstrationerna för bönderna nere i Europa, stora grejer. Som den där jävla Peter Kadhammar sa så här, ja, vi måste ju liksom, jo då, vi har tagit upp det, kan du skicka med länken, sa jag då. Ja, nej, men vi prioriterar ju alltid så här, va? Ja, de prioriterar ju upp då vad heter det, läppfillers. Man pumpar in silikon i röven på tjejer och så där. Det visar de, va? Det Ja, måste vara men mycket viktigare, va, än revolution i Kanada. Blondinbella hade ju problem med sina pengar. Det är viktigt. Det är ungefär Nej, bara så att det blir kul att se nu om de kommer visa någonting överhuvudtaget. Det här är ju faktiskt en gräsrots aktivitet som drar igång i Europa, va? Och den kommer säkert, då kommer få, det kommer bli värre och värre demonstrationer. Förut var det bluffen med corona. Nu blir det ju så att säga det här med NATO. De förstår att det hänger ihop mer och mer. Det är globalisterna som ligger bakom, va? Tidigare behövde man inte frysa, va? Man kan inte skylla allting på Putin. Vi fryser ihjäl och vi hungrar ihjäl och vi finns ingen bensin och genom att säga, va? Det funkar ett tag, va? Men till slut så den mest inbitna och hjärntvättade människan till slut blir tvungen, när han inte längre kan leverera mat till sina egna barn och sin fru hemma eller sin gubbe. Då blir man ju tvungen att kanske tänka lite annorlunda. Kan det vara så att det är fel information vi får från våra makthavare? Det är väl det som är på väg lite grann, tror jag. De som är fortfarande sover är på väg kanske att vakna. Sen är det ju många som är vakna såklart som demonstrerar. Men det är intressant att notera det här. Och det ska bli mycket intressant att se hur exkluderat det här blir i våra svenska mainstream-media. Det ska Ja, bli skitkul det faktiskt. blir Eller spännande att kul, det ska följa. bli. Jag ska kolla ikväll. De Ja. kör ju på söndagar kör ju propaganda SVT långa. De Ja, har just det. Aktuellt och så har de Agenda och lite sånt där. Ja, Eller om de, ja. det är då jag har lagt mig med öronproppar och sover. Jag får Ja, fråga Lena. alltså om man tittar på Frihetsnytt, jag länkar till den här under. Ja, frihetsnytt.se för de som är Jajamän, uppe. jag länkar till artikeln. För där är Ja, bilder perfekt. och video i klipp ifrån både Berlin och i Paris så sjöngs det sånger på temat Ut ur NATO. Men de sjunger på franska då. Jag vet inte vad Ut ur NATO heter på franska, men det är säkert Marseljäsen eller någonting. Och i München och i Hannover, Stuttgart, Oberhausen,
i onsdags och Groschwachschwitz i onsdags är bilder där från Bad Neuheim. Tusentals människor. Bad Doberham är också i onsdags. Och det är filmer inlagda där som man kan se på. Och svensk media är sämst i världen på allt. Och vet du, du och jag vet ju vad det beror på. Det är ju att det finns en enda jävla klan som styr allt media i Sverige. Ägarkoncentrationen är så kompakt. Medan i till exempel Tyskland, Holland, lite andra länder, så finns det media som har genomslag som inte styrs av en enda klan. I Sverige styrs all media av banker och Wallenberg, Schibsted, Bonnier och staten. Och staten, precis. Ja, det, så är det. Ja. Och det är effektivt. Ja, det är synd att folk inte har... Men Nordkorea skickar ju hit delegationer hela tiden för att undra, hur fan gör ni? Folk tror att ni är en demokrati. Vi vill också lära oss hur ni gör. Ja, riktiga diktatur kom på studiebesök. Det är kul faktiskt. Ja. Men svensken fattar inte det här. Jo, det är, jag ska, när jag säger svensken, nej, det finns nej, faktiskt nej, det är 20% som ungefär. Ja, exakt. Det är faktiskt en del. Men alla andra... Vad håller ni på med för någonting? Är ni blinda, döva, stumma? Vad fan? Alltså, det är otroligt märkligt, måste jag säga. Hur långt ska det gå egentligen? Om det ramlar ner atombomb exempelvis mitt över Stockholm då, tror du de skulle vakna igen? Skulle de vakna då på något sätt och ifrågasätta någonting som har hänt de senaste åren överhuvudtaget, tror du? Ja, men det är klimathotet. Ja, just det. Ja, det är klimat. Det är för att kungar fiser så blir det att ramla ner atombomber i Stockholm. I värsta fall. Förlåt mig. Ja. Nej, men vad fan, det är... man måste, det är ungefär som Life of Brian där i Monty Python-filmen. Ja. Always look on the bright side of life. Ja, ja, precis, där han hänger på korset så här. Ja, always. Det är där, ja. Den är bra. Det är träffsäker. Ja, det är ju några som har gjort ett YouTube-klipp som är underbart. Från Pyeongchang, huvudstaden i Korea. Där de marscherar med såna här nålar i kragarna och retar med benen, och så har han lagt in den här Life of Brian. Always look on the bright side of life. Da-du, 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 da-du. Och någon har gjort det med Bee Gees Staying Alive också. Det är jävligt kul. Sen kan man, vi kan väl lägga till också en grej till här, en liten annan liksom abrovink som kanske en del faktiskt har läst. Ja. Om Mogge, våran förrädiska Mogge, jag tycker att han lyckas och han ger beröm åt sig själv förutom att han tillsätter sig själv. Så liksom, fan, han är stolt över vad han har gjort. Alltså, samtidigt, om man så uppslaget innan då på tidningen står det, nu är det inte bara ett mord per natt, utan nu är det 4-5 per natt. Och bombskyddet hinner inte med av Mogge, han är stolt. Jag ska bara kalla honom för Mr. Bean i fortsättningen. Sen ska jag faktiskt göra en kul video. Rowan Atkinsons karaktär Mr. Bean, han är ju snäll. Mogge är en elak jävla satanist. Ja, men han har multisjukdom, om man säger det, Mogge, va. Så att förutom att han liksom fattar inte att han är lite korkad, va, så är han dessutom satanist, som du säger, va. Han är en djävulens hantlangare, va. Han ger sig själv guldstjärna för resultatet. Ja. Ja. Resultatet med Morgan Johansson, det är under all, sätter alla världsrekord i sämst. Jag tror ju faktiskt så här, ja, men jag är stolt över mina 8 år här. Ja, jag är stolt. Ja, jag kan tänka mig att han skulle trivas väldigt bra i Nordkorea, va? Och helst tror jag Mogge, han skulle ha en skärmmössa på sig så här, va? Med hög kant. Och sen en stjärna här. En röd stjärna mitt i pannan. Ja, exakt. En stjärna här, va. Och sen så varje gång han får inte ljuset på sig den här skärmmössan, då ställer sig i vakt här, va? Han skulle trivas jättebra, tror jag, i Nordkorea faktiskt. Ja. Jag undrar om inte det är hans semester oftast. Ja, nej, han brukar semestra hos Bilderbergarna i Davos. Ja, just det. Så kan det vara. Hos Blofeld. Blofeld Resort i Davos. Vilken jävla tomte. Fan.
Jag tycker ja, alltså, han är ju skadlig va, för hela världen. Ja, det är han tyvärr. Så är han. Men det intressantaste är ju att nu har ju tydligen större delen av Europa, utom Sveriges befolkning, förstått att NATO är en av de största rötterna till allt ondo. Ja. En krigsorganisation som förstör hela världen och syftar till ja, radera ut mänskligheten. Alltså man lyckades ju inte med giftinjektionerna. Nej, det var bra. Det gick inte tillräckligt snabbt. Mm. Men ett kärnvapenkrig, då jävlar, då har vi ju uppnått målen på noll. Ja, ja, så är det ju va, tyvärr. Ja. Vi får se om de lyckas den här gången också. Kanske är på väg ut för dem, jag vet inte. Men ja, det var kämpa vidare. Om man tar det här som jag nämnde i våran förra video, militäranalytiker på hög nivå säger det att om CIA nu ber Zelensky att än en gång uppmana NATO att nukleärt bomba Ryssland i förebyggande syfte. Då kommer NATO att upplösas, för att de flesta av de här alltså de flesta interkontinentala robotar kan avfyras från ubåtar i Atlanten och, men inte från kontinentala USA i större utsträckning. Så då ska de avfyras från de europeiska NATO-baserna där som är i kontinentala Europa. Och då kommer kanske vissa regeringar och säga så här, nej, vi vill inte radera ut jordklotet med ett kärnvapenkrig. Och då måste man, då kommer ju NATO upplösas automatiskt. Mm. Ja, vi får se. Ja, sen ska jag tacka SVT också. Deras satirprogram Svenska Nyheter som drev med Erdogan. Ja. Det gjorde att Sveriges NATO-ansökan kan vi kasta i soptunnan. Ja. Tack SVT. Tack Kristoffer Appelqvist. Ja. Satirprogrammet, det var ju skitbra. Ja, ja, satirprogram kan ibland vara roliga på även på SVT, det kan jag hålla med. Ja, det är alltså, min kritik mot SVT det är att de är politiskt styrda. Ja. Men de här satirprogrammen som de ibland blixtrar till med, de kan vara riktigt, riktigt. Ja, det kan vara roliga, absolut. Absolut. De har ju resurserna. Det var ju som när Martin Stensö ringde och frågade någon på SVT hur det här med, eller var det, vad heter han? Robert Rosenqvist från Frihetsnytt. Mm. Ringer och frågar någon där, jo men det där pressstödet, ja men pressstödet det är myndigheten för press, radio och tv, MPRT eller vad den heter. Men ni får ju 9 miljarder från skattebetalarna. Ja, just det, svarar på SVT. Men det ligger utanför pressstödet, det är liksom, vi har pressstöd också. Ja, men sen så är det ju skattefinansierat det vi gör, och det är 8 miljarder va. Ja, som svenska medborgare betalar för att bli ljugna för. Det är fantastiskt. Han tyckte det här är helt i sin ordning, tyckte den killen på SVT. Ja, det är klart han tycker det. Ja, så sa han så här till Martin, eller till Robert. Ja, men om du vill ta del av pressstöd, då får du väl ta anställning på SVT då. Ja, exakt. Det är samma som TT. Jag försökte liksom prenumerera på dem. Vi är leverantör, underleverantörer till nyhetstidningarna. Ja. Det är ungefär samma sak som att säga då, att du får börja jobba på en nyhetstidning som är censurerad av Bonnier och Schibsted, med andra ord TT då, för det är de som äger TT. Alltså, det hela är så uppenbart så sjukt att det får förekomma bara så där. Alltså, vi har genomskådat det för länge, länge sedan, men det är tyvärr så det ser ut. Nej, men ska vi runda av? Jag tror ja, det blir runda av där. Det blir jättebra. Jag ska ju väga in till Odenplan idag, tänkte jag igen. Och jag var där förra söndagen. Träffa lite folk. Jag tror att även socialsekreterare, före detta socialsekreterare ska jag säga, Maria Rennerstam, har tid att komma in. Men hon håller på och läser till universitet just nu, så hon har väldigt mycket att plugga. Hon är arbetslös men har bestämt sig för att byta karriär ifrån socialsekreterare. Ja, det kan inte vara kul jobb i Sverige i alla fall. Ja, kolla gärna på den intervjun som jag gjorde med henne igår. Ja, den var skitbra alltså. Ja, det blev bra. Och det är tack vare Maria. Ingenting rädd på mig alls. För att hon är ett självspelande piano. Hon kan sin bok utan och innan. Jag hade bara lite anteckningar om vilka grejer jag tyckte var viktigast, ska jag säga.
i hennes fantastiska bok. Alltså det uppmanar än en gång, beställ den här för tusan, alltså. En socialsekreterare. Ja, jag har beställt den också, så att jag tycker det. Ja. Nej, det är jättebra redogjort. Det är samtidigt oerhört skrämmande och chockerande fakta som de alla bör känna till. Alla bör känna till hur det här går till med tolkbehov och hur det sprids pengar av våra medel, hur man förhindrar brottsutredningar inom socialtjänsten genom att mörka och inte få rapportera om till exempel 200 000 i swishbidrag och annat som vissa kriminella, och ska ändå ha bidrag. Ja, det är hemskt. Som har miljonbelopp på sina bankkonton, så ska de ha försörjningsstöd och semestra utomlands. Ja, jag rekommenderar i alla fall alla att titta på den här videon, som excellenta intervjuer som du också som intervjuare gjorde. Det finns ju både på YouTube och på Svebtube på Håkans kanal. Så att gör det. Den är riktigt bra. Hon är en fantastisk människa. Ja. Som... Och även Sverigebilden har det tidigare gjort en intervju med henne som är fantastisk. Som har över 36 000 visningar på YouTube i samband med bokmässan i Göteborg. De sammanstrålade. Ja. Så den är också helt fantastisk. Och det är Maria som är the superstar. The superstar. Ja, ja, men vad gott, Håkan. Ja då. Tack Östen, vi tackar publiken, det fantastiska visningssiffror på det vi har gjort hittills. Så det här blev lite mindre specifikt, men det var värt att ta upp det här med hur Europa har vaknat, men inte svenskarna. Ja. Så är det. All right. Ha en god söndag nu Östen. Ja, på din detsamma till publiken, hej. Hej då.